Det kommer att vara pinsamt. Sist så fick jag gå med grädd runt i ansiktet, runt genom skolan och skrik som ett fån när du hade hela ormen i lådan. Lite opposite lik hemskt. Alla har ju så satans fina bilder på mig. Du kan ha ett djur, den var så där små. Vad var stora öron hade igelkottin har? Är det en bläckfiska? Talk to